Gugger. One. Nu kommer Marta. Vad inte många får. Jo, men de har inte märkt det här. De ligger och sover i en rundring. Jätterund. Puttar de den själv? Åh, verkligen. Mamma. Det luktar. Nu äter Marta. Oj. Marta. Kanske ska göra det här någon annanstans, mamma. Jag har mätt dem. Jag hämtar med papper. Marta la sig över. Varför det?